Vadå, det är min tur. Ja. Roblox, paintball, vi är tillbaka. Video nummer 3, är vi i samma lag? Vi är inte i samma lag, nice! Är vi inte alltså, i samma lag? Ju, vi, oj, det har alltså, redan börjat. Ja, vi gillar ju Roblox och vi gillar ju paintball. Så nu kör vi igen, vill ni se mer så är det bara att gilla videon direkt. Och så kommentera vad ni vill se mer på Roblox alltså. Det har man att falla med källa. Nej. Vi gillar ju skjutspel igen, alltså. Överlag. Eller? Oj. Ja, jag dödade någon annan. Nej, vi är inte i samma lag, hoppas inte kommer fuska. Nej, det... Nej, du Kebbe. First blood går till Kevster. Ja, first blood. Alltså jag har en kill. Alltid när vi har spelat detta spelet med så har det ju bara kommit in fuskare. Och det är lite synd. Ja men nu verkar det inte vara fuskare. Så kommentera också vilka mer skjutspel det finns på Roblox som ni hade velat se och spela, right? Det här är ballt. Nu ska vi se om jag kan döda Kebbe mer alltså. Ah, fan. Skjutspel är ju typ det roligaste jag vet på Roblox. Båda vi gillar ju skjutspel, så att såna här typer av spel älskar vi ju. Vänta, står du där uppe och campar, Kebbe? Jag campar aldrig, jag bara pushar. Ja, jag ser dig, men du håller på att gömma dig. Det är där du är! Nej, fan! Alltså, ert lag är så jäkla fekt. Kom igen, nu spring nu. Nu är det inga fuskar också. Vem leder? Leder jag? Där du... Nej. Jag har 6 kills, du har 5 tror jag. Nu där du. Va? Ah! Vad sa du? Ja, men du är så du är så feg! Kom igen! Du står basecampa. Men där har jag en kill, så jag. Nej, jag ser dig! Någon Victor dödar mig! Victor! Nej, Pablos dödar mig. Okej, okay, kom nu YouTube! Inga fuskare, så jävla gött! Nej, Kebbe, snyggt! Ja! Fick du 2? Ja. Yes! Oh my god! Det är en trucker. Jag väntar på att du ska titta fram. Där du. Yes! Va? Du var inte ens framme när du sköt mig. Den var helt sjuk. Jag lobba. Curved the bullet. Ja, det gjorde du. Den var sjuk. Har du pushat eller? Nej, jo. Alltså... Alltså er team står uppe på er mur. Är det du också? Står du också uppe på muren? Nej. Please dö. Där ja. Jag fick någon med sentry. Dog du? Ja, där dog jag. Fan, precis när jag drog min sån. Okej, ni har base campers. Nice. Det är någon som kampar i eran bas alltså. Ja, jag ser. Nej, jag såg inte dig. YouTube. Kan jag komma in i er bas och basecampa där? Ja, jag vet inte. Uppenbarligen. Är det någon som har sprungit in? Nej, alltså vad fan. Jag träffar inte skottet, Kebbe. Nej, men då. Jag har 13. Du har fan 17 dock. Va? Ja. Det är fan mer noobs i mitt lag. Du kan inte bara ge att jag liksom så här, jag känner att jag är liksom bra aimer. Du är bra aimer. Men det är noobs. Det är inga noobs. Men nej, alltså vissa ställen kan man inte skjuta på ju. Du har fan 23. Hur fan kan du ha 23 och jag 14? Du har fan dödat asmånga. Nej, det är alltså jag dör hela tiden jag drar med såna här drönare. Innan liksom aldrig drar den. Nej, gud. Ja, jag dör med en drone. Där är du. Yes. Yes. Yeah. Yes. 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 Vad fasik? Var är ni? Har alla ni dött? Jag vet inte. Vad händer? Alltså, jag ser ingen. Jo, vi är i din spawn alltså. Men va? Jag är inne i er spawn. Ja, men alla vi är här, Kevin. Va? Alla vi är här alltså. De andra, ja, de har gett upp, Kebbe. Vilka har gett upp? De i ditt lag. Alltså jag är inne i er spawn. Vart är du ens? Där är du, jag ser det i spawnen eller? Gör du? Ja, jag tror det. Nej, alltså hur tar han mig? Nej. Fan. Kebbe leder fan. Du leder med 10 poäng alltså. Över alla? Nej, över mig alltså. Du har fan 30. Va? Ja, du har ju sparkappat. Hur fan? Nej, jag har Kebbe spelar grud idag. Jag har varit inne i span en gång bara.
Nej! Grejen, du har ju fan dubbla mina kills nästan. Det är fan riktigt jävla bra. Är det mer? Nej, det är fan mer. Det är fan inte mer jättekonstigt. Jag har lärt mig hur aimet funkar nu. Vem är det som skjuter där då? Ja, men alltså, vad är det? Alltså, jag har ju riktiga noobs i mitt lag. Där är du. Nej. Fan. Kom igen nu. Ja, denna vinner du ju. Jag hinner ju aldrig kapp och få 20. Nej! Ja. Oj, vad ni står basecampar. 20 kills, hur fan har du fått det? Han är sjuk och upp på det här idag. Det måste jag ge han. Så, tack. Nej, kolla, ni står ju uppe i skämpan. Men vad fan vill du att jag gör? Ja, så säger du att jag har fått mina kills. Det är inte ens sant. Kolla! Alltså, för riktigt. Nej, jag kommer inte se ut. Nej, alltså det är helt sjukt att du sätter det skottet, Kevin. Jag svär. Jag är 26, du har fan 46. Wow, det är helt sjukt. Har du varit inne på sån här Robloxshades.com eller? Alltså vi har ju noobs i mitt lag. Ja, fast om du har fått 46 kills, det är ju helt jävla koko ju. Det är fan riktigt jävla bra alltså. Ja, kolla, jag kommer riktigt... inte se ut. Det är fan riktigt jävla bra kebla, alltså. Jag ska inte ljuga. Har du sett hur många centuries ni har utanför vår bas? Ja, men du är grym. Jag kommer inte ut. Nej, det är gött. Nej, nu är det dags för mig grupp här. 2 minuter kvar. Nej. Åh, jag får panik. Shit. Nej! Jag har 30, du leder med 17. 18. Nej, Kevve. Ja. Jävla trucker. Oj, oh, jäklar, du dödade mig från skitlångt. Nej, det var sentry. Alltså jag har nu 10 000 deaths. Minst. Jag dör direkt. Jag kan inte se death alltså, men jag har 33 kills så att du är inte så långt före nu. Oh, fan vad grym du är. Vilket vapen kör du? Kör du samma som mig? M4, ja. Den är sjuk. Men va? Träffar. Här är du någon annan. Åh, hatar de som bara står där. Oj. Det här är löjligt. Kevin, du sköt mig genom väggen. Nej, det var nog min sentry. Ja, men det såg ut som genom väggen. Det var helt sjukt. Du har fan 53 kills, Kevin. Det där måste vara rekord när vi kört, eller? Är det? Jag tycker det är ganska sjukt, för jag gör ju ingenting. Jag går ut och dör direkt, hela tiden. För att hela ert lag står liksom och basecampar. Alltså jag har 39, du leder fan, ja du leder fan med 16, 17 alltså. 33, Kevin vinner första rundan, jävlar. Vi ska inte svära när vi kör Roblox. Nej, jäklar. Precis. Jäklar. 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 Man får nog inte säga jäklar heller. 13 sekunder. Jag vill döda Kevin. Jag har han. Ah, den har spawn protection. Ah, GG Kevin, snyggt spelat. Tack. Du har 40, jag har 40, du har 58. Har jag. Ja då! Oh, det var go! Snyggt som fan. Jävlar, hur lyckades du få så många? Men varför har jag en 65? Aha, han vann. Men va? Nu är det jättemånga, nu måste jag ju fan ta revansch alltså. Någon har fan 4 kills, han är snubben är VIP. Detta är inte samma bana alls. Här är bara en bro. Nej. Yes, jag fick dig. Det var ju typ samma bana dock. Träffar i luften då? Nu ska jag ta i. Ja, det är fan. Oh, det är bara en bro nu. Ja. Alltså, här kommer nu är det, det är bara regnar skott alltså. Det är bara regnar skott. Men alltså, de som står där uppe vet jag inte hur fan jag ska träffa, Kebbe. Vet du det eller? Uppe i vår bas. Ja, och som står uppe liksom. De som bara... Ja, precis. Han bara står och liksom sprayar utgången. Kolla, han bara sprayar utgången så man kommer inte ut. Oj, okej, men vad gör du? Var du inne i min bas? Ja, ja. Alltså man bara... När man är på väg till en annan motståndare bara springer man och skjuter lite random skott i luften. Yes. Ja, men, oh, wow. Jag har sprungit hela den vägen för att dö. Fan. Man bara ser alla skott.
som sagan alltså, han som, alltså han där uppe är sån riktig skitstövel alltså. Han står och kampar längst bort. Ja, jag ser hans skott. Nej, så kommer nästa jävla gris där och tittar in. Jävla. Nej! Nice! Varför kollar du på samma hål? Den här vinner inte jag. Får man kill när man tar en sån här sentry eller? Nej, eller det vet jag inte. Nej, det kan man nog inte få. Nej, alltså han är där Maria, hon. Maria står där uppe hela tiden. Jag vet inte hur fan jag ska komma ut. Åh, jag fick han. Sjuk jag. Ej, hur fan kommer du under, Kappe? Vad händer? Det är klart du vet. Jag såg att du sprang ner under den jävla fegis. Jag vet inte. Klart du vet. Nej, alltså jag hinner inte ens komma ner dit. Vad är det för jävla? Det är därför du får så mycket kills. För du har hittat någon första. Jag har ju typ inga kills. Är du under eller? Nej. Nej, Kebbe, kom igen. Nu leder du igen, alltså. Det är för du hittar någon jävla fuskväg ju. Va? Jag går över bron. Nej, kolla. Så du satt en jäkla sentry där. Klart jag. Alltså, hur hinner man över bron? Jag vet inte. Nej, tog du sönder min sentry, din jävel? Nej, någon annan gjorde det. Men... den här mappen sög. Ja, den här mappen var svår i alla fall. Det tar så lång tid att springa på denna. Nej, alltså han, den där killen. Alltså, jag vet inte om jag ska klaga på dem, men alltså, han gör helt sjuka grejer, kan jag alltså. Ja. Ja, alltså han, den där, det, alltså det är bara Maria så har hon dödat mig. Nästan. Ja, ja. Ja, men... nu ser du på att hur var du med där? Du nej, men, står ju bakom. Ja. Du står ju bakom. Nej. Men, lägg av. Va? Han är helt sjuk. Det är helt stört. Nej, för fan alltså. Vad har jag? Jag har 19, du har 25 nu din jävel. Nej! Fan! Nu vet jag hur fan du får dina kills, Kebbe, din jävel. Va? Jag du får... springer någon jävla underväg, din jävel. Nej, jag har inte gått där på skit länge. Alltså, han står ju inne i sin jäkla spawn protection. Nej, han har en jävla pistol, Oscar! Fan, du vinner nog den här challengen, alltså det gillar jag inte. Nej! Kevstar, took out your sentry. De, alltså ni har satt centers i mitten nu så jag vet inte var jag ska sikta. Du leder med 6 nu bara, du är inte lika stor som innan alltså. Nej. Oj. Ska man inte testa något nytt vapen än? Jag har ju 85k. Alltså, vill man ta typ sniper eller? Jo, typ. Vad kostar det? 150. Så bra den är. Jag dör av samma kille i ett lag hela tiden. Hon som står högst uppe. Alltså ni är så fega, ni står där uppe. Sjuk är du, Kebbe? Nej, det är en centrum som är där. Fan, kom igen. Nej, Kebbe! Jo! Nej. Lägg av! Level up! Level 12! Levelar jag till. Vilken level är du? Nej! Level 13. Åh! Nej. Nej, du leder nu. Ah, nej, du leder nu. Åh, kom igen, måste pusha! Nej, inte rättvist. Åh, oh, wow! Han, Oscar, gjorde värsta sjukaste blev. Åh, ni har sådana campers! Jag blev förbannad! Ja, riktiga jäkla campers i ett lag. Alla står på muren och bara sprayar ner. Åh, oh, jag får panik!
Jag dör dina centuries. Ah, nu. Nu flöd du upp i scoreboarden. Ja, men grejen är att det är så många som kommer, Kabe. Varför? Vad är det väl att hoppa nu, jävlar? Nej, där var det över. Där var det över. Mm, yes! Nu är det vinner över Kina, Kabe. 1-1, men det är kul när det är jämnt i alla fall. Nej, inte kul. Där kom han, Kabe. Det var inte ens rättvist. Okej, ja men förra, vet du hur mycket du vann med eller? Inte rättvist. Etta blir jag med, så det är extra poäng. Du åt etta förra matchen, din nubb. Nej, ta nu någon rolig map. Castle. Castle. Denna blir svår nu när du leder så hårt. Alltså jag ser inte annars. Jag fick en kill. Ja, jag har två kills. Precis, jag leder ju inte så hårt. Folk flyger när de dör. Oj, vad jag får kills. Tror du? Oj, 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 ja. Oj, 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 vad jag får kills. Får du? Oj, oj, oj. Och jävla 13. Ja, det är sjukt. Man ska inte stå där och kampa det i alla fall. Wow, vad jag fick kills. Oh my god, du har 14. Men hur dör han inte? Nu har jag inte fått någon på 100 år, typ. Nu fick jag lite. Alltså, det är folk som står i torn och campar. Är det du som står i torn och campar? Nej, nej. Kom igen nu, kom igen nu! Jag tror du vinner ändå, alltså. Du har för mycket övertag, alltså. Ton. Ja, jag ser dig. Varför träffat jag något? Jag vet inte, jag träffar inte heller, brors. Dödade jag dig? Nej. Nej, där kom du. Du har 29, Kabe, what the fuck? Det här var du riktigt, den här banan var du gud på ju. Oh, wow, Kabe, det var helt sjukt. Ja, jag dör direkt. Alltså alltid när man sitter på drönaren så dör man direkt. Är det inte så? Nej, Kabe, tar du sönder min center nu? Nej, den dödar nej, mig. Nej, ja. Nej, hoppa ner. Oh, där kom du ut alla flygande, vad fan. Det var bara för att jag spanade in i tornet. Jag hatar att stå stilla i sånt torn. Oh. Vi är nära varandra, Kabe. Scoremässigt. Ja. Hur klarar du? 32. Är något förbi mig nu? Nej, nej, nej. Du vill ha väl? Nej. Ja, en har gjort det. Ja. Jag ser inte någon. De spanar ju bakom hela tiden. Oh, nu går det inte bra för mig. Nu går det inte bra heller för mig heller. Nej, Katrik. Han har 42 000 tags. Men varför dör inte han för? Ah, 20 sek kvar, jag vinner inte. Ja, jag vet inte ens vad de är, alltså. Jag är kört nu. Oh. Undrar om man får tags när man dödar den, alltså. Ser jag ingen. Nej, jag ser ingen. Eller du vinner en poäng. Där fick jag en. 2 poäng. Nice, fan också. Han vann med 2 poäng, så jävla nära. Wow. Gegrar. GG. Det var fan det jämnaste hittills. YouTube, kommentera vad du tycker om paintball. Alltså detta är svinroligt, ja. Alltså. Jag hoppas du gillar att titta på det här, för det här är as kul. Ja, för det här spelar vi gärna in mer gånger, alltså. Paintball. Ja, gilla. Kommentera vilket vapen ni har som är dyrast. Jag har 100k nu, Kabe. Jag har 118. Spart sniper, va? Typ. Ja, typ sniper, alltså. Kolla in våra andra videos. Prenumerera på våra kanaler och allt det där. Så ses vi i nästa video. Ja, det gör vi. Peace out. Hej då.